Och jag är Gabriel. Ja, det är Gabriel Jäger. Bra. Ja. Henrik Lingonskog här, reporter Aftonbladet. Förlåt, vad sa du? Henrik Lingonskog här, reporter Aftonbladet. Det är så här vi skulle göra... Aftonbladet? Ja, vi skulle göra en uppföljning angående den här 11-åringen som under 2011 blev avkastad från ett tåg i Kumla då. Och ja, jag tog hand om henne. Du tog hand om henne, ja. Vad var ni för status när du träffade på den här 11-åringen då som blev avslängd av rasister? Ja, hon stod ju och storgrät. Hon hade blivit avslängd på perrongen och sen så hade hon gått ner halva trappan och där stod hon och storgrät. Såg du några märken på henne vid det tillfället? Såg du att hon hade någon märke, blåmärke eller liknande? Nej, hon hade inga märken på sig. Nej, det hade hon inte. Nej. Våran take on it nu, det är att de här personerna som slängde av henne... Hon var bara förtvivlad över att hon inte hade någonstans att sova. Och att det var någon typ av rasism inblandat också. Det är förlåt, vadå? Ja, våran take on it nu är alltså att det här har med rasism att göra. Hon har rötter alltså, du vet ju att hon har rötter ifrån ett annat land. Hon kom från ett annat land, ja. Precis, och därför ska vi göra nu, hon har kommit in med uppgifter nu ett år senare att hon hade blåmärken när hon blev avslängd också. Så att det var alltså rasister som gjorde det här och hon blev avslängd för att det var rasister som ville slänga av henne. De hade aldrig slängt av en vit tjej. Nej, det tror inte jag heller. Nej, det är helt okej. Okay. Så vita får åka utan biljett. Jag skulle få åka tåg gratis resten av livet faktiskt. Ja, om man inte är invandrare får man åka gratis tåg. Det är ju så. Ja, det är inte klokt att göra på det sättet. Nej, det är inte klokt. Och det är precis så här det är i verkligheten faktiskt. Har man inte biljett då får man åka helt gratis om man är svensk. Men är man invandrare då blir man avslängd direkt. Så fort de bara hittar det minsta lilla felet. Ja, det är förskräckligt att göra på det sättet tycker jag. Verkligen. Och hur gammal uppfattar du att hon var? Ja, hon var inte speciellt gammal. Men hennes syster hade biljetter och systern var på toaletten. Mm. Vad gjorde hon på toaletten? Hon vågade inte svara ens en gång. Vi har fått uppgifter att hennes syster var på toaletten. Hon blev sexuellt utnyttjad av en av tågvärdarna. Det var de som slängde av. De slängde av henne, ja. Ja, men nu har det faktiskt kommit fram. Att de här rasisterna, de här tågvärdarna, de här svenska rasisterna och nazisterna, de hade tafsat på hennes syster inne i när hon var i badrummet och kissade. Va? Det har kommit fram uppgifter om det. Det är alltså rasister, det är pedofiler, det är sexuella utnyttjar, invandrare, de är rasister, nazister också. Och det är, den här taken vi kommer köra. Imorgon så kommer vi köra på löpet. Och då vill vi gärna ha några citat ifrån dig. Vad tycker du om att de är nazister och rasister, de här tågvärdarna? Ja, det tycker jag ju verkligen att de är. Verkligen. Det är därför jag säger att hon borde få åka gratis resten av livet på tåget. Och hon borde få vara i Sverige resten av livet också, eller hur? Hon bor här hos sin... Hon bor hos en syster. Förresten, varför tog det så lång tid innan du ringde polisen? Det tog inte lång tid. Ja, det är vad vi har fått uppgifter om. Att det här skulle vara någon typ av att du höll henne fast hon inte ville det. Att du höll fast henne och sa det att vi ringer inte polisen. Det har kommit fram uppgifter om det. Och... Nej, men herregud. Hon var ju skräckslagen, ungen. Ja, då hon var skulle... ju verkligen det. Då skulle det här handla om en kidnappningssituation. Alltså att du höll kvar henne där fast hon ville ringa polisen och du tillät inte henne ringa polisen och du är rasist. Är det nej, du sitter så var det verkligen inte. Nej, det är inte absolut så kul att bli anklagad för sånt, eller hur? Men du är alltså en rasist. Du höll i henne fast absolut hon ville ringa polisen. Det är det vi kommer skriva. Livrädd, ungen. Det är det vi kommer skriva i tidningen. Du höll i henne så inte hon kunde ringa polisen och berätta om de här rasisterna på tåget. Det är det jag har fått uppgifter om och då skriver vi. Ja, men hon hade inte alls lust att ringa. Nej, men det hade hon inte för att du höll i henne i armen och hon fick ett blåmärke, sa hon, 2 år efteråt också. Ja, det är möjligt att hon hade. Det hade hon. Du erkänner, du åsamkade henne ett blåmärke. Hon hade ett blåmärke på sin arm, du visste det. Du erkänner... Jag har inte åsamkat henne något blåmärke. Absolut. Hur visste du om blåmärket? Hur visste du om det? Ja, hur skulle du annars veta om ett blåmärke som hon hade på sin arm?
Ja, jag såg att hon hade det. Ja, för att du tog henne så hårt så att hon fick ett blåmärke. Har inte tagit hårt i henne överhuvudtaget. Var det inte du som drog henne ur vagnen? Var det inte du egentligen som gjorde det här mot den här lilla flickan? Den här lilla, fina, späda flickan från ett annat land? Skulle jag ha dragit henne av tåget, menar du? Är du inte klok i huvudet? Idiot! Alltså,